Gå i då. Nej. Kom nu. Inte kom. Nej. Hela. Hoppa i då. Jag har inte hoppat med. Jag går på tå. Jag säger bara det. Sölj. Näst sista dagen. Kom hit. Det var inte en enda dag. Kom hit, min skit. Älskling. Det var inte en enda dag utan sol. Nej. Hej. Hemskt mycket hej. Hej. Kommer en seglare. Vi har liksom samlat sol för vintern. Ja. Här kommer en seglare. Det är seglare också, ja. Det är han som håller på att köra på med det ute i havet. Mm. Jag var ute och snorklade. Hoppsan. Nej, men jag tror att han kommer.